kimchi are antipodal of Korean desmocolic stuck. Dana valigu for at with conservatin red the middle of the and all. Yep, play a severe mistake risk. A la bib shop shui. A la vaudevin. The smoke a little stuck or little looked. We thang ya. Bullock. Dan bullock, yep, blunt a shun. Or in sick a shina cone, chicka et a la et a horn chilo, some sicker. Tear, abla. To stick a wit lurk, that the wit lurk your planta churn, or ingefar, stick ingefar, sugar, fisk cells, that I can find a wicked marker, that I win, or an type scream buster, that I can shop a boat or sea boutique, turkey chili. That the tip of lista oka paprika bunva dan paprika yoga li foga o edik close you prosan je chop pokup oops dan the tip son china corn that has gone ran yorin oka shaga small bitter or licky is gone a la stew bonla stew's gone a la stew bonla then I can share a small bit some data licker or an egg and bonla me 2 liter one or 250 gram me sand we can blend in the sun or in the one we have dan sun one after we blend in I dan bonla some mere china corn. Son 2 liter mere corn von plus 250 gram salt that has gone blown in or at the we blown in or we heave in the dan bonla some hot china corn. We scum blown in china corn up or near some yep, but it's tough for son von. Dan skon lika I 5 timmar. Sen det är skon snuligt. För det är jäppa, taffa, sån varm. Och vår lök jag skon käga lite in. Det är kan ha gudgod, visst det är vin. Men jag vill ha vår lök. Det jag kan ha också ramslök, visst det jag har. Den ska blanda in och ligga I 5 timmar I sån van. Sån det är 5 timmar. Sån. Efter 5 timmar vi ska ta det vack van. Vi ska bruka dödsla för att vi tar växan vant och kina konst ligger I dödsla. Sån vant ska regna ut av detta. Vi brukar denna dödsla. Och ta vakten som vant av sina korn. Lika ha en timme av sina korn. Vi ska laga krydda. Vi köra äpple. En testicka och ingefär.
Der kan bruke blandemaskin hvis dere har. Så da dere kan ordne krydder inn i blandemaskin og blande. Men for meg, jeg vil skjære små biter av eple eller ingefær. Da blir det litt mer smak når du spiser kimchi. Vi skjærer tre stykker epler og ingefær, sånn dere. Vi trenger en egen bunnlatin, for vi skal ligge an krydder og epler og ingefær an inn i den bunnla. Hvitløk jeg skal knuse i en mokte. Krydder er 2 teskjeer med shrimpasta. Vi trenger 2 teskjeer. Og 2 spiseskjeer med sukker. Sånn 2. Spiser seg med sukker, 2 spiser seg med fiskesaus. Jeg skal knuse hvitløk i en mokte. Eddik. Vi trenger 2 spiser seg eddik. Sånn. 2 spiser seg eddik. Her er hvitløk. Jeg skal knute i denne måten. Knuse eller knute. Litt vanskelig på norsk. Kanskje jeg snakker litt vanskelig å høre. Men jeg skal skrive hva er oppskriften i denne YouTube eller videoen, så dere kan se under den. Både se på video og dere ser oppskriften jeg skriver under denne videoen. Bare kommentar hvis dere lurer på noen, jeg skal svare dere. Det er mye enklere å skrive til dere av og til og litt glemme hva det heter O. Eller hva de heter. Mokter eller knuser, litt vanskelig, ja. Så når de vil løp inn i denne bånda. Tørke chili, jeg trenger 2 teskjeer, ja, 2 teskjeer med tørke chili. Den er litt sterk, men dere kan vange selv. Litt mindre eller litt mer enn meg. Det er ingen problemer. Og 2 spiser seg med paprika. Jeg blander litt i den. Alle krydder. Og nå jeg skal skjære epler og ingefær. Epler jeg skal skjære sånn. Ja, små. Strimler og ingefær også. Alle skal samle i denne bånda. Hvis dere har blandemaskin, dere kan bruke blandemaskin og gjøre denne krydder. Men jeg liker å gjøre sånn. Vi trenger den boks, eller dere kan vange hvilken boks dere vil, eller den type.
vi ska bruka handskar och vi blandar in no kitta och den kinakon vi färdig och ta vack den sonvan. No vi ska lägga in i den bollen. Vi ska blanda in alla samman. Kinakon i den bollen med kitta. Det är huska och blanda in skicklig. Alla kinakon, alla bär sticka kinakon ska taffa kittorna. Så. Bara bruka lite och blanda in det. Skicklig. Och efter vi blanda in så vi ska lägga i bollen. Och i den bollen vi lukar helt tätt. Och lika i 2 dagar, efter 2 dagar, det kan spisa. Och efter 2 dagar, det må lika i kylskåp. Sån. Men när vi lagar färdigt sån, vi lika i bollen. Och lukka det. Och lika i bordet, eller lika på köken, 2 dagar. Se, nu är jag färdig med blanda. Luktar väldigt dejligt. Då ser jag det taffa. Det taffa kitta och blandan färdig. Så. Det luktar kimchi i hela huset. Nu ska jag lägga i den bollen, alla boxen. Jag ska lägga här. Fyll in den boxen och jag lukar tätt igen och lägger här på köken i bank cirka 2 dagar. Så det är 2 dagar. Och efter det, det kan bruka och lägga i kylskåp. Det håller cirka intill det spiser upp eller det spiser färdigt. Det är inte ölar. Ju längre det gör som jag 100% säker. För det är kimchi jag lagar många gånger i livet mitt. Hoppas dere kan klara på detta. Bara kommentar dere, hvis dere lurer på noen. Jag är väldigt öppen och svarar dere. Sån. Den är väldigt god smak och håller länge i kylskåp. Och dere kan bruka många forskjelliga till rätta middag, vanlig norska middag eller till asiatisk mat. Så en lista, det där kan vänga hur mycket stark det där vin utan turka chili eller mer turka chili. Ingen problem. Det håller länge i kylskåp. Så det där, se här, nu är färdig. Det är 2 dagar nu. Så jag kan öppna och spisa. Så det luktar dejligt. Bara kommentar. Hvis dere lurer på noe. Og følger meg og deler. Så tusen takk. Snakkes.